våga ta i från början. Våga ta beslut tidigt. Ha en god dialog med såna här industrier redan innan såna här bränder sker. På onsdagskvällen den 24 maj 2017 larmas räddningstjänsten Gotland till en brand på cementindustrin i Slite. Det brinner i plastlagret där man förvarar 1600 ton plast som används som bränsle vid cementframställningen. Vi såg ju rökpelaren när vi svängde ut från stationen här i Visby. Och det är ju några mil upp dit. Och det var ingen liten rökpelare heller. Hallen som brinner är 100 gånger 60 meter. Den här hallen är ju också sprinklad. Sprinklen går, men den orkar ju inte. Branden är övermäktig där.